11.54 Enligt eh, en liten prognos kommer vinsten per år i ett företag att åka, öka förlåt, med 5 miljoner kronor varje år. Idag är vinsten 24 miljoner. Skriv en formell för vinsten V vi efter 10 år. Eh, jag ska Använda vad de här. De, ni kan skriva naturligtvis i eller med någonting men de vill att de sk vi skulle skriva v. Så vi kan använda v. Oftast skriver man vad pratar vi om? Alltså vi pratar om t-år. Vinsten efter t-år. Alltså hur många år som helst. Så 24 nu. miljonär. Plus, den skulle öka ju. Ja? 5 miljoner varje år. Vill ni sätta in punkt mellan dem, alltså multiplikation mellan dem, det är också okej. Okay. Men det räcker med det här, egentligen.